om exempelvis levnadsstandard, jämställdhet och miljövård. Och den internationella bilden av Sverige är övervägande positiv. I studion ikväll så blir det debatt om Sverigebilden mellan SD och MP. Och bilden av vårt land är inte enbart ljus. Exempelvis på Twitter där kritiken flödade efter Donald Trumps uttalande om vårt land. Men före debatten en sammanfattning av vad folk i andra länder tycker om Sverige. Stark välfärd, god ekonomi, vacker natur, öppenhet och internationellt engagemang. När vi gör studier utomlands, när vi frågar människor vad de associerar Sverige med, vad de tycker att Sverige sammankopplas med, så är detta frågeställningar som lyfts allra mest. Så har det varit under en lång tid och så fortsätter det att vara. På Svenska institutet arbetar man med att analysera bilden av Sverige utomlands, både genom det som skrivs men också genom egna studier. Där Sverige är känt så är bilden övervägande positiv. Man uppfattar Sverige som ett framgångsrikt samhälle som har lyckats kombinera ekonomisk framgång med en ganska hög grad av social jämlikhet och utjämning i samhället. دوري الديمقراطية فيها ديمقراطية عالية. بلجأوا إليها حاليا اللاجئين السوريين لأنه فيها ديمقراطية وبلد مناسب للعيش هناك. Tolle Fjorde, schöne Landschaft, aber kalt. Und das schwedische Königshaus, das kennt man bei uns natürlich auch. Viel Wasser und Seen und Pippi Langstrumpf. Ich denke, die Schweden haben in den letzten Jahren wegen Probleme bekommen, auch mit Einwanderung, habe ich gehört. Also ich war selber nicht dort, ich kann mir da kein Bild machen, ich möchte jetzt auch nicht drüber urteilen. Debatten um Sverige und Migration tycks komma från en relativt liten grupp människor som twittrar i omvärlden. Den rapporteringen kommer från ganska få nyhetskällor i vissa delar av världen, till exempel i USA. You look at what's happening last night in Sweden. Sweden. Who would believe this? Sweden. Efter att president Trump pekat ut Sverige som ett land som har problem med invandring och integration fick frågan mycket uppmärksamhet i USA. I don't believe most of the things the president says. I've been there. It's a beautiful country. The people were very nice. Att Sverige hamnade i fokus ledde till att Sverigebilden blev mer positiv i USA, visade Svenska institutets studie. Men i våra grannländer Norge och Danmark blev Sverigebilden mer negativ efter den stora migrationsvågen 2015-2016. Jag syns Sverige är förfärligt antisemitiskt i ögonblicket. Det är allt för godtroende. Jag syns inte det är något negativt med Sverige. Det är lite svårt att förstå, vill jag säga. Men inte annat överhuvud. Jeg har jo haft sommerhus og sådan noget, så vi har været der meget. Det er dejligt. Då säger jag välkomna hit till Gustav Fridolin från Miljöpartiet och Jimmy Åkesson, Sverigedemokraterna. Gustav Fridolin, de flesta verkar ju fortfarande tycka att Sverige är fantastiskt. Så då kanske ni kan sluta och varna för svartmålning och sådär. Ja, men vi ska vara stolta över Sverige. Och för väldigt många människor i världen är ju Sverige ett föredöme. Med den starka ekonomin, med chanser som man saknar också i många andra rika länder. Som allmän förskola, gratis högre utbildning. Och att vi då under lång tid kombinerat det med att människor på flykt har kunnat komma hit, få en fristad och sen vara med och bidra. Vi har riktiga problem med klyftor och segregation, men det är ju inte riktigt det de som har försökt skrämmas med Sverige bryr sig om. Ni klagar ju en hel del på utvecklingen i Sverige, men det verkar ju inte bita. Är det så att ni har svartmålat för mycket? Nu är inte min primära målgrupp kanske människor som bor utanför Sverige, utan det är väljarna i Sverige som jag försöker ändå ge en bild av hur jag upplever situationen. Och faktum är ju att oavsett vad undersökningar visar så är det ju, jag tror inte det är någon slump att i just Danmark och Norge så blir bilden mer negativ. Därför att man tycker inte att Sverige har tagit tillräckligt ansvar till exempel i invandringspolitiken. Och det drabbar även Danmark, det drabbar även Norge. Så att vi har stora problem. Och jag menar att det stora problemet med att vi har problem, det är att till exempel Gustav och andra i regeringsställning, inte minst skönmålar, vill inte kännas vid de här problemen utan pekar bara på det som kan anses vara positivt. Jag tror att jag tycker det saknas en självkritik som hade varit sund i väldigt hög grad. Saknar ni självkritik? Nej, jag pratar väldigt gärna om problem. Jag hatar klyftorna, jag hatar segregationen. Det var det som fick mig att engagera mig i politik. Det är fortfarande därför jag går upp på morgonen, för jag vill stoppa dumma nedskärningar i skolan, vården och omsorgen.
Och där händer det ju att jag och Sverigedemokraterna tycker olika såklart. Både om det att jag inte tror att de problemen löser sig för att vi ska sluta hjälpa människor som behöver hjälp. Men också om hur vi ska se till att vi har pengar till att satsa på till exempel skolan. Om man sänker skatten för höginkomsttagare, för ministrar och partiledare och vd:ar som Sverigedemokraterna faktiskt vill. Ja, då blir det mindre pengar till att satsa på skolan och vården eller för den delen polisen. Men din språkrörskollega Isabella Lövin, hon höll ett bejublat kongresstal på er kongress nyligen. Hon räknade upp allt bra som hon tycker att ni har gjort i regeringen. Och så varnade hon för att man spelar för mycket på folks oro. Men ni ser väl också gängskjutningar, ökning av sexualbrott, attacker på blåljuspersonal. Men ni pratar inte om det. Jo, det är precis de sakerna i Sverige som jag också hatar och vill bekämpa. Och jag tror att man bekämpar det genom att kunna satsa till exempel på en stark polis och en stark skola. Men för att kunna göra det, då behövs två saker. Dels skatteintäkterna såklart så att vi kan satsa på det. Men också självförtroendet att vi faktiskt kan klara det. Och ser vi bara problemen, då riskerar vi att ta bort det självförtroendet från alla lärare som nu faktiskt är med och höjer resultaten i svensk skola och alla poliser som faktiskt är med och bekämpar gängkriminaliteten varje dag. Miljöpartiet satsar pengar på skolan, polisen. Ja, det gör alla partier. Problemet det är prioriteringarna som är problemet. Alltså, ni lägger 50 miljarder nästan varje år på invandring och integration. 50 miljarder, alltså mer pengar än vad man lägger på hela rättsväsendet. Och sen så säger ni att vi hatar de här problemen, men det är ju fortfarande ni som har skapat de här problemen. Jag tycker att när Donald Trump, som ändå är världens mäktigaste man, säger att det är ett problem i Sverige. Han har en väldigt negativ bild av Sverige. Politiker i våra grannländer har en väldigt negativ bild av Sverige. Då kan man agera på två sätt. Å ena sidan så kan man säga att de har fel, de svartmålar. Å andra sidan så kan man ta till sig det. Man kan ställa sig frågan, varför har de den här bilden av Sverige? Kan det vara så att vår självbild är på väg att både förändras? Att Sverige är inte längre det här landet som alla andra i hela världen ser på magen. Men det går ju väldigt bra för Sverige. Vi ligger fortfarande i topp i diverse olika internationella index om livskvalitet, innovationsförmåga och så vidare. Och många tycker att ni överdriver och att ni svartmålar. Måste man överdriva lite för att få fram sitt budskap? Nej, jag hävdar att jag överdriver inte. Däremot så är det klart att min roll som oppositionspolitiker är att peka på vad regeringen har gjort fel och vad man kan göra istället. Men ni pratar om att sätta in militär i förorten, ni förklarar krig mot gängkriminalitet. Ibland låter det som att det var undantagstillstånd i Sverige. Ja, men det är verkligheten för många människor. Sen är inte det verkligheten för Gustav Fridolin eller Stefan Löfven. Men för många människor som lever i de här utsatta områdena så är ju gängkriminalitet, islamism, hedersförtryck, det är ju vardagen. Och då måste man ju se också dem. Man kan inte förneka de problem som riktiga människor av kött och blod lever i. Det kommer en undersökning nyligen som visar att ert starkaste väljarfäste Södermalm i Stockholm är det område som har minst mångfald i Sverige. Och då är det kanske inte så svårt att vara positiv till en generös flyktingpolitik. Vad tänker du om det? Ja, jag ser gärna att vi har fler människor som kommer från och får en fristad också på Södermalm. Men man måste kunna se med båda ögonen samtidigt. Jag läste i tidningen i morse att vi har stora problem i tunnelbanan. Min närmsta tunnelbana, där jag har min kyrka och min skola och min matbutik. Det är klart jag tycker lika illa om de problemen som Jimmie Åkesson. Det är just därför jag vill satsa på polisen och jag vill satsa på skolan i det området. Men för att kunna göra det så måste man ju ha pengarna. Och det är där vi faktiskt tycker olika. När Sverigedemokraterna sänker skatten och allra mest för de som tjänar mest. Mest för sådana som också står vid det här bordet. Ja, då blir det mindre pengar till skolan, mindre pengar till polisen, mindre pengar. Räcker det med att satsa på polis och skola? Ja, det gör jättestor skillnad. Det är i skolan som en ung människa verkligen bestämmer. Ska jag göra det som gör att jag kan vara stolt över mitt liv? Eller ska jag lockas iväg till den typ av kriminalitet och gängbeteende som kanske för stunden kan vara lockande eller som någon vuxen yrkeskriminell där utanför hotar med. Och ska vi lyckas med det måste skolan så stark och polisen måste så stark som de yrkeskriminella vuxna där utanför syns in. Alltså två saker. Vi sänker skatten, ja. Primärt för pensionärer, primärt för de med de lägsta inkomsterna och för små företag så att de ska billigare kunna anställa fler. Det är det ena. Den bilden du ger är direkt felaktig. För det andra, ja, det är ju väldigt typiskt det här att människor som lever i där du lever eller andra lever, det vill säga områden som inte är utsatta, ni är oerhört positiva till det här fantastiska lyckoriket som ni ser i era huvuden och i er teori. Men människor lever också i det i verkligheten och de ser inte det på samma sätt. Och det är därför stödet för oss
är stort i de områdena där människor lever i utsatthet, och stödet för Miljöpartiet och andra verklighetsfrånvända partier är stort på Södermalm och andra ställen där människor inte lever i den verkligheten. Nej, men nu tror jag att Jimmy Åkesson inte var med i den här diskussionen, för jag tror inte någon har kunnat höra mig på något sätt blunda för de problem som finns. De ska vi bekämpa på riktigt. Men för att kunna göra det så måste vi ha skatteintäkter till det. Vi måste säkra att vi har ett självförtroende att faktiskt kan klara det. Att man satsar på polisen och skolan, alltså, och de som verkligen gör jobbet. Vi har ju världens högsta skattetryck redan. Och det kommer inte bli bättre för att Sverige slutar hjälpa människor som behöver hjälp. De här problemen, de börjar när klyftorna i Sverige började öka. När skillnaden mellan rik och fattig började öka. Det är det jag vill bekämpa. Jag tror, och där står vi på olika jag sidor. Jag tror att sanningen om Sverige finns någonstans mitt emellan era bilder. Och där måste vi tacka bara på min för ikväll. Tack så mycket för att ni kom båda två.